3, 2, 1, action! Tjena och välkommen till en ny haul. Den här gången har vi hamnat på den nya appen Timo, eller hur man nu säger. Ja, Timo tror jag. Okej, okay. Ja precis. Hej, skratt åt oss, men jag tror vi sa rätt. Ja, precis. Ja. Vi har hamnat ganska mycket saker, så jag vet inte vilken ända vi ska börja, men... Och det mesta är du som har bestämt, så ja. Ja, vi får se om du vet vad det är. Det här är något man bakar med? Nej. Nej, okej. Man lägger den i en vanlig stekpanna. Och så kan man göra plättar eller små omeletter. Aha. De är lite tjockare än vanliga sådana som vi har i Sverige. Men... Okej. Okay. Vi kan prova, jag tror det kommer funka bra. Det var bra receptioner. Mm. Ja, men perfekt. Ja. Spännande att prova det här. Men det är liksom typ gummimaterial. Mm. Hur leker man den? Den är bra. Sen köpte vi sånt här, ni vet, det här finns ju i mycket större format. Men vi köpte sånt mini, det är precis samma kvalitet. Mm. Bokstäver och siffror. Alfabetet och siffror, så det är till Hailey. Mm. Så det var tre såna här. Hon är väldigt intresserad av det som ni kan se. Hon har redan börjat leka med det. Ja. Du kan få leka med dem också, Hailey. Varsågod. Varsågod. Och här har vi lite mer till Hailey, antar jag. Ja, de är så. Och så här hade jag när jag var liten. Du kan ta bort dem så att du inte prasslar så mycket. Jag hade så här när jag var liten, minns jag. Ja, det här är riktig nostalgi. Alltså. Ja. Jättegulliga ljusögon, titta. Verkligen. Oh. Hailey, vilken färg vill du ha? Vilken färg vill du ha? Den gröna. Men titta, det är fyra stycken med gulliga djur på. Och så har vi likadana med dinosaurier på. Ja, det är ett av Hailys favoritdjur. Ja, de är fina. Mm. Ja, vill du gräva en påse? Vi kan ta den här. Okay. Ett serveringsfat eller kakfat eller vad man kallar det. Den är typ av plast, men den är jättelätt att sätta ihop. Alltså det var bara att skruva. Så den är fin och billig, så jag är nöjd med den här. Här har vi en av mina favoritsaker. Någon slags tallrikar där man kan lägga pommes och dipp. Perfekt för oss som brukar ha dipp i glas annars. Ja, de gillar jag jättemycket. Man kan ju ha nuggets och dippen där, man kan ha lite vad som helst. Och de är perfekt för barn. Och vi fick fyra stycken och de är gjorda av plast. Mm. De ser jättefina ut. Precis. Och här är också någon till som är en tallrik. Ja, en sån här, jag vet inte vad de heter, men de är perfekta till tacos eller om man vill ha snacks. Och det är också av plast, men den är jättefin och stor. Mm. Och billig. Precis, billigt är bra. Ja. Vad är det här då? Och den där är min favorit, den är så billig. Det är en skål som kommer en sked, så man kan ju ha lite mellis eller vad som helst där i och ta med den. Den var jättesöt. Perfekt. Här kan man ha lite fruktbitar eller vad som helst. Ja, och så... Hailey, du tycker om frukt. Titta. Jättegullig. Mm. Liten picknickskål eller vad som helst. Precis. Okej. Okay. Vi tar den här i mitten så kan vi ta lite härifrån. Mm, den här tar jag. Oj, här. Också en rosa. Vet du vad det är för något? Ja, det är klart. Kan man baka med? Nej. Det här är en mackskärare eller smörgåsskärare. Mm. Så man bara trycker den på smörgåsen så blir det hjärtformat. Okej. Okay. Ja, jag visste inte hur. Jag gör lite roliga smörgåsar till Hailey. Ja, men jag tänkte på pepparkaksform, det var därför jag tänkte att det var någon som bakar mig. Varför skulle jag köpa en pepparkaksform? För att det är snart en jul. Nej. Den här, vet du vad det är för något? Ja, det är faktiskt en man lägger telefon i och sånt på natten. På natten? Nej, men... Ja, men som vi är. Nej, men... Man kan sätta upp den med sån här dubbelhäftande tejp som följer med eller skruva i de här hålen. Så kan man ha tv-dosan eller mobilen här i. Så man sätter bara upp den på väggen. Och så kan man ha telefonen där i. Mm. Det är praktiskt. Precis. Ja, jag menade ju det. Ja, där vi sover så har jag ingenstans att ha telefonen. Det var därför jag sa så. Ja. Okej. Okay. Här har vi en vattenmålarbok som Hailey tycker om jättemycket. Magic Waterbook, där hon kan måla lite, ja men lite varje. Just, det är precis som en vanlig vattenmålarbok med djur på. Mm. Precis en vanlig. Mm. Som alla andra. Jättefint. Ännu mer till Hailey. Som sagt, som ni märkte i Ullaredshamnen också, vi köper mycket till våra barn och inte så mycket till oss själva. Jag ska bara hitta ljusventilet alltså. Aha. Det här är också en leksak som man spelar musik med. Wow, Hailey. Vad är det för någonting? Pika.
Ja. Men det här kan man baka med. Det är jag helt säker på. Man kan göra donuts och sånt med den, eller hur? Ja, det här kan man ha när man bakar. Perfekt, äntligen någon som har bakat med. Så vi ska göra egna donuts, tänkte vi. Mm. Spännande. Jättekul. Ja. Här är nås. Frukter. Kolla, såna här leksaksfrukter som man delar med en kniv. Mm. Ja, det kan vi göra. De sitter fast med såna här. Okej. Okay. Så delar man dem bara. Smart. Jag la den på fel håll. Vänta lite. Vi provar. Så delar vi. Så. Wow, nu kan vi äta bananen. Vill du leka med dem? På låtsas. Det är väldigt många frukter i den där påsen. Ja, där gillar du något att roa dig med. Ja, precis. Så, då går vi vidare. Vad är det här för något? Det där var... Ja, vad är det för någonting? Jag är väldigt amatöraktig, alltså. Helena beställer saker, men jag vet inte vad det är. Det är en pennhållare som man kan använda på det här hållet. Här, så lägger man pennor här. Ja, ja. Ja, och jag har så många pennor så det här är inte bra för mig. Du älskar att illustrera och rita. Och är duktig på det också. Tack. Jaha, det här är painting, graffiti. Nej, det är en LCD-platta eller vad man säger. Det är en sån här ritplatta. Ja, den du pratar om. Den är väldigt simpel, men den kommer helgöra. Den är ganska häftig, man kan sudda utan att behöva typ sudda så här. Man kan bara trycka på en knapp så suddas allt. Ja, alltså om vi typ ritar ett hjärta här. Åh, vad fint. Och sen trycker man bara på knappen. Så suddas det ut direkt. Är den borta nu då? Ja. Ja, det blev inte fail, vilken tur. Jättebra, hur kostar den då? 50 kronor. Jaha, men du skriver allting va? Ja, jag ska skriva alla priser. Okej, okay, ja, här har vi en Mimmi Mouse tallrik. Mm, som kan bli en Mickey Mouse ifall man tar bort rosetten. Nej, men om man vill. Ja, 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 det är precis. Ja, man kan... Kan man ta bort den? Ja, den är avtagbar. Hur då? Jag vill inte sända den där precis rosetten. Den kom ju delat så att vara liten så. Okej. Okay. Ja. Och så ingick det ju två bestick också. Vad är det här? En nyckelring? Vad står det den? Okej. Okay. World's best farter. Oops, I mean father. Jaha, varför köper du den till mig? För att den är klockren. Okej. Okay. Den handlar om Mattias. Ja, precis. Jag är världens bästa pappa. Fixar jag någonstans, ja. Okay. Och det här. En nallebjörn. Det är för det som. En nallebjörn. Sandleksak. Nej. Nej. Det är också en sån här grej. Smörgåsskärare som man trycker så blir smörgåsen ett nalle ansikte. Då kan mellanmålet och frukosten bli lite rolig. Ja. Lite roligare. Nu blir vi på nästa påse. Vilken ska vi ta först? Den. Ja. Det här är svärdöronhängen som jag ska ge bort till någon. Mm, men du vet inte vem än. Nej. Okej. Okay. Jag ska bara göra så att man ser dem bättre. Bra julklapp i alla fall. Kan nog klistra in en lite bättre bild sen. Mm. Ja, men den är jättebra. Och vad är det här? Kids sock. Ska jag öppna den? Ja, visst. Inbrottssäker som tusan. Gissa vad det är för något? Sockar, fast utan... Det är inga sockar. Det står ju kids socks. Jo, men... Det är så roligt. Det här är till knäna på bebisar när de kryper. För att skydda knäna. Perfekt för alldeles snart. Och de har tydligen halkskydd på sig också. Mm-hmm. Ja, spännande. Ja. Faktiska. Och det här? Det är, ska vi kolla. Ja, såna här små runda klisterbitar för att sätta upp ballonger på väggarna. Jättemånga sådana. Jättemånga. Men det är bra. Heli ska kalas om en månad drygt. Så. Ja, det var därför jag köpte dem. Ja, då kommer det åt många ballonger tror jag. Precis. Vad mer har vi för kul här inne? Ja, den här är jättebra. Ja, den här är bra. Tre stycken fick man. Ja. Vi använder redan en. Men precis, man hänger dem på skåpluckor. De är liksom extra små för att passa skåpluckor i köket och så vidare. Så man kan hänga saker på dem. Mm-hmm. Tre stycken fick man. Mm. Ta tre, betala för en. Ja, typ. Här är fler krokar. Sex stycken självhäftande vanliga vita krokar. Kanske du har till badrummet?
Nej, men alltså om vi behöver extra krokar någonstans. Okej, okay. Till exempel i badrummet. Nej, jag har redan en annan badrumskrok. Okej, okay, jaha. Du har beställt mycket som jag inte vet om. Mm. Det här vet du vad det är, det kan man ha i bilen. Till exempel om man vill ha telefon här eller ja. Eller andra små saker, den är också självhäftande. Mm. Den kan vi lägga upp i bilen imorgon. Snyggt, Lina. Ja, det här är... En till tejp. Ja, det här är sån här bra dubbelhäftande tejp som inte tar sönder väggarna. Och den ska hålla länge. Och man kan ta vätten och tvätta den och använda den igen. Okej. Okay. Ja. Wow. Det blir spännande. Det tror jag. Gör man bakar kanske? Vad är det här då? Gissa. Det är så här som man tar med mellan fönsterna om man behöver rengöra det där. Ja, men precis. Det kommer du ihåg. Ja, ja, absolut. Den är praktisk. En liten städborste till fönstren och små utrymmen. Aha, men kolla. Här har vi en sån som man kan rengöra typ om det kommer rost eller en stekpannor. Så kan man gnugga, gnugga, gnugga. Jajamän, där hade du rätt. Så går det bort. Ja. Perfekt ju. Jag får en idé till. Ah, kamera. Say cheese. Det är en sån... Nostalgi. Ja, kolla, det kommer bilder i kameran. Det är bilder på djur här som ändras när man trycker på knappen. En sån har nog de flesta haft när de var små. Jag hade den i alla fall. Inte jag, men det... Den här är ju extremt liten, men den var jättebillig med. Ja, det kan jag tänka mig. Lite roligt. Ja, ja, ja. Och det börjar bli tomt på snart. Ja, det här... Mer tejp. Det är ingen tejp. Det här är när man vill göra typ en ballongbåge eller någonting, för det är... Det är massa hål som man sticker in ballongerna i när man vill sätta upp dem till kalas också. Det är också till Heidis kalas. Åh, spännande. Ja. Jag längtar. Här har vi något. Det är mycket små grejer här. Jag hoppas ni ser och hänger med. Det är lite... Allt är ju inte till oss. Nej, precis. Här har vi två stycken nyckelringar som är spelkontroller. Jag antar att det inte är till dig själv för du spelar inte så mycket. Nej, det är mest lite roligt som jag köpt till... kompisar kanske. Ja. Jag vet inte riktigt vem jag ska ge. Nej, men det är ett tag till julafton så du hinner fundera. Så ser de ut. Mm-hmm. Ännu mer små. Här är en till krok, va? Det är badrumskroken. Det var det badrumskroken, okej. Den okay. är lite bättre kvalitet på badrum. Ja, absolut. Också självhäftande. Mm-hmm. Utan mjukt vattentätt material. Ja, men vad bra. Sån här självhäftande tejp. Wow, vad fint. Ja. Okej. Okay. Gissa vad det här är. Ingen aning, jag ska inte ens gissa. Det är faktiskt en krok för kepsar. Som man kan, om man sätter den liksom på väggen så här, så hänger man kepsar över varandra hela vägen ner för att de ska ta mycket mindre plats. Så det ska bli spännande att prova. Är det mer där i? Ja, de kan man äta, precis. Gissa vad det här är då? Vet du vad det är för något? Jag vet inte vad det heter, men det är som man använder till lök. Ja, för att du har... Jag har spoilat lite. Mm. Ja, nej, men så, den är lite lättare när man vill få lök i små bitar. Man trycker den bara på typ en lökklyfta så blir de så här jättesmå direkt. Så man behöver inte ens hacka löken. Riktigt smart. Ja, en lökpress och det vet inte vad det heter. Ja, men det kan man säkert säga. Ja. Och jag tror vi har några grejer till, va, som du ska hämta. Mm. Har du tappat? Okej, okay, tappas vi hjälpa dig. Tappar du några frukter, va? Här har vi den. Den. Varsågod. Tänk vad mycket grejer man kan få för så lite pengar ändå. Den här nya appen är jättebra. Så det är en liten spännande haul. Nu kommer vi med lite mer grejer. Ja, precis. Här droppar det lite bara för att Hailey har badat med den idag. Ja, hon har precis badat med den här. Men... Tycker du om den, Hailey? Var det kul att bada med den? Mm. Ja. Nej, men det är ju någonting. En vanlig sak som kan simma. Ja, precis. Mitt i ansiktet också. Ja. Wow! Ja, men den här är jättebra. Vi har provat den och den funkar jättebra. Den simmar länge. Ja. Hailey älskar att bada badkar. Ja. Så där, och det här. Nej, det här. Okej. Okay. Det här. Ja, precis. På badtemat. Det är en sån där man kan ha runt huvudet så att du inte får vatten i ögonen på barnen. Mm-hmm. Vi har ju sådana i Sverige också, men... Det här var en liten annan variant som vi ville prova och den funkar jättebra. Ja, ni gjorde det. Ja, vi provade den idag. Okej. Okay. Ja. Det här tycker jag är jättekult. De var så sjukt billiga jämfört med om man köper det i Sverige på butik. Och det här är ju så bra. Vart trycker man igång dem? De blinkar faktiskt jättemycket. Åh, oh, va?
I och blinkskorna, ja. De älskar Hailey. Ja, vi har också invigt dem redan som ni ser. Och det är ju... Jag trodde de skulle vara lite så här billiga och mjuka, men det är faktiskt bra kvalitet på dem. De är hårda och så här som skor brukar vara. Mm. Jag hoppas fina kan... också, även om de slutar blinka i framtiden. Ja, ja, ja. Men jag hoppas de kan ha dem till våren också. Jo, det tror jag. Mm. Kolla. De är jättesnygga och de blinkar i många färger. Disco-skorna, Hailey. Ja, precis. Ja. Var det allting? Jag tror att det var allt som vi köpte. Ja, men det här var som sagt, det är mycket små grejer. Men det är jättemånga saker som man får till billigt pris. Så det här, jag är väldigt tacksam för det nya appen. Ja, det ska vi göra. Men först ska du få gå och borsta tänderna. Och dricka lite välling. Och sen ska du få gå och sova. Tack så mycket för att ni har tittat på den här haulen. Jag hoppas ni har fått lite inspiration också. Det har jag själv fått faktiskt. Jag tycker absolut att vi ska beställa mer från den här. För det verkar ha bra kvalitet. Det återstår att se när vi har provat. Mm, det ska bli spännande. Ja, precis. Yeah. Och Hailey verkar också vara väldigt nöjd med sina grejer. Ja. Ja, tack så mycket. Det kommer säkert fler howler så småningom. Så häng kvar här på vår YouTube-kanal. Och ha det så bra så länge. Ja, vi hörs. Det gör vi. Tack. Hej då!